I den här lektionen ska vi titta lite mer på bindningar mellan atomer. Som du kommer ihåg så finns det tre sorters bindningar. Kovalent bindning, jonbindning och metallbindning. Och i dagens lektion ska vi titta mer på kovalent bindning. Jonbindning har vi redan tittat på och metallbindning kommer vi till lite senare. En kovalent bindning, det är en bindning där de delar på elektronerna. Atomer delar på elektronpar. De delar alltså på elektronpar och därför kallas den också för elektronparsbindning. Hur ser nu en kovalent bindning ut? Om vi tittar på det enklaste fallet, en enkelbindning, som till exempel H i en vätgasmolekyl. Ja, väte har ju bara en valenselektron. Vi ritar dem som en röd prick och en grön prick för att lättare skilja dem. Och då ser vi ju att de har varsin elektron. Men väte vill ju som alla andra atomer uppnå ett ädelgasstruktur och ha ett fullt yttre skal. Men när det är ett enda skal, då är det fullt när de har två elektroner. Och genom att helt enkelt dela på ett elektronpar, då får de det här. Båda delar på sina elektroner. Båda elektronerna och på det sättet så har de båda ett fullt yttre skal. De delar alltså lika på båda elektronerna. Det här gäller ju även för andra. Tittar vi till exempel på två stycken klormolekyler, eller två kloratomer, när de binds. Ja, klor som är grupp 7 har ju 7 valenselektroner. Så att en klor då har... Vi fortsätter att använda färger. Två stycken. Så. Det är 6. Och så har den den där. Det är en kol. Klor. Och den andra förstås. Klor. Och den har. Om den nu kan dela på det här paret. Ja. Då får vi en klormolekyl, Cl. Nu kan vi skriva elektronparen med streck och de odelade enkla. Streck odelade. Här ser vi att de har sina 6 odelade elektroner och ett delat elektronpar. Det är alltså en enkel bindning mellan två stycken klor. Där de delar elektronerna. Dubbelbindning kommer du kanske ihåg. Det är till exempel det som vi har i syre. O2. Två stycken syreatomer binds med en syre ska det vara. O2. Och då är det tänkt att enkelbindning var när det delade på ett elektronpar. Och om du nu tänker dig att syre kanske delar på två elektronpar, då har du helt rätt. O. Och en syre som är i grupp 6 har totalt 6 elektroner i sitt yttersta elektronskal. Den behöver alltså 2 till. Odelade elektronpar. Och ensamma elektroner. Odelade elektronpar. Och ensamma elektroner som delas. Och nu ser vi här att runt var en av dem finns 2, 4, 8. 2, 4, 8. Alltså ett fullt yttre skal genom att de delar på elektronerna. Några få ämnen kan också bilda en trippelbindning.
till exempel är kväve, N2. Skrivs med tre streck emellan. Och där är det mycket riktigt så att de delar på tre par elektroner. Kväve i grupp 5 har totalt 5 elektroner i sitt yttersta skal. Så vad som händer är att kväve har ett obundet par och 1, 2, 3 som den delar. Samma där. 1, 2, 3. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 4, 6, 8. Alltså har båda fullt i skal och är då uppnått ädelgasstruktur. Däremot finns inga fyrbindningar. Det blir helt enkelt för trångt för att dela så pass många. Men enkel dubbel- och trippelbindningar förekommer, även om trippelbindningar är mer ovanliga. Sen kommer vi till begreppet polär kovalent bindning. Och då tittar vi på exemplet väteklorid. Väteklorid känner du kanske igen från saltsyra, som är en vattenlösning av väteklorid. Och det är när en väteatom binder med en kloratom. Och då är det så att väte har en elektron och klor har 7. Därmed så delar de ett par. Väte har nu 2 i sitt enda skal, med andra ord fullt. Och klor i sitt yttersta skal har 8, fullt yttersta skal. Så här långt bra. Men nu är det så att klor och väte är inte lika. Det är så att klor vill mycket hellre ha tag på elektroner än väte. De delar helt enkelt inte lika. Ungefär som om du ska dela en påse chips med en kamrat. Men bara den ena av er tycker egentligen om den här sortens chips. Då kommer den ena av er att äta mer chips än den andra. Och det är vad som händer här också. De delade elektronerna kommer att befinna sig runt båda. Men de kommer att tillbringa mycket mer tid runt kloratomen än runt väteatomen. Och då ser du att de positiva laddningarna som ju finns i atomkärnorna för vätet respektive kloret, de ligger på sitt stadiga ställe. Men elektronerna, det är ett överskott av elektroner runt kloratomen. Och det leder till att vi får en ojämn laddning. Vi får en negativ laddning vid kloren och en positiv laddning vid vätet. Positiv, negativ. Och det här leder till att den här molekylen är polär. Vi har en bindning som är polär kovalent. Och eftersom vår atom har bara 2 atomer, vår molekyl bara har 2 atomer, ja, då kommer vi få en polär molekyl som har en plusände och en minusände. När man ska räkna ut hur den här polariteten kommer att vara, då använder man sig av begreppet elektronegativitet. Och elektronegativitet är helt enkelt ett mått på hur bra en atom är på att dra till sig elektroner. Och klor då är bättre på att dra till sig elektroner än väte. Och därför har den elektronegativitet på 3, medan väte bara 2,1. Och där ser vi att eftersom det är en obalans så kommer klor att ha elektronerna mer ofta. Så när du tittar på 2 stycken atomer som sitter ihop med en kovalent bindning, skiljer sig de elektronegativitetsvärdena, ja, då kommer elektronerna inte heller att delas lika mellan de 2. Och vi får laddningar plus eller minusände och plusände. Det här innebär ju att man kan beskriva molekylen som en dipol. Den har alltså en plusände och en minusände. Nu är det inte alla
molekyler som kan bilda det här. Den måste ju ha en ojämnt fördelad väteklorid, var enkel. Men om du till exempel tänker dig en metanmolekyl, så är det ju så att kolerna är i mitten. Och även om vätena är positivt laddade jämfört med kolen, då befinner sig mittpunkten för de positiva laddningarna och mittpunkten för de negativa laddningarna på samma plats. Och då får vi ingen polär. För den är opolär. Vatten däremot, den är ju böjd. Och eftersom syre har en högre elektronegativitet än väte, ja, då kommer vi också att få en negativ laddning vid syret och positiv laddning vid vätet. Och därför är vatten en polär molekyl. Det här är ju det som förklarar till exempel varför man inte kan lösa vatten i olja eller tvärtom. Lika löser lika. Polära ämnen löser polära ämnen. Opolära ämnen löser opolära ämnen. Tack för idag.